Nej, jag skojar bara. Vet du det? Men... jo. Som ska jag göra nu? Ja, alltså jag har inte hunnit planera på någonting än. Jo, det har jag. Nej, det har jag inte. Men... Jo, det har jag. Nej, det har jag inte. Men om jag får tänka lite. Jo, det har du! Nej, men... Det kommer in någon. Inte hålla på. Nej, jag skojar bara. Du är fult. Ledsen mamma. Jag hade sminkare. Men what the fuck? Men skicka in lite tips på vad ni vill att vi kan göra på de här avsnitten. Jag vet. Nej, men jag har inte så mycket idéer. Håll käft! Men heter det tonband? Så låter en atombomb. Egentligen inte. Så tror inte det. Hello? Men nej. Jag sätter mig och spelar. Se här vad här för vapen. Eller jag har fått något nytt vapen menar jag, men aj då. Game. Nej, jag ska börja spela inget. Men jo. Vad ska jag göra? Gud vad rostigt. Nej, jag ska bara. Men vänta. Jag ska göra en rolig grej. Vad låter för fan? Här är ni. Nej, jag är ju inte naken. Jag har ju tröja på mig. Men där. But if you close your eyes. Kör sånt här. Alldeles underbart läppbalsam. Så tar man det här. Och lite här och var. Så luktar man gott. Att det inte där är till för. Nej.
Mamma, jag svider lite på mina läppar. Kan du köpa nästa läppbalsam? Men hade inte du insett sånt? Jo, det hade jag, men jag tog så jävla mycket. Fy skäms på dig. Kan vi åka och köpa mer nu? Nej! Men varför inte? Snälla? Nej. Nu ska jag prata i den här. Hej, jag heter Albin. Vad ska vi göra? Vad tycker ni? Jag vet inte. Vad tycker ni? Jag vet, man låter failad. Mamma. Kan jag ta reda på telefon? Kan jag få med lite läppbalsam? Rektorn har hål i byxan. Hallå? But if you close your eyes. Så jag vet inte vad vi ska göra. Men vi sitter här och rullar tummarna. Så här rullar tummarna. Och om ni vill veta hur jag gjorde den där grimasen i första videon. Man tar bara så. Och sen så. Då gör man så här. Ding, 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 ding. Alltså det med huvudet. Men vänta. But if you close your... Titta. Hur syns jag ifall jag står här nu? Good. Kom igen, sjung med då! Inte att jag hör det. Hejdå! Men jag slutar inte det. Nej men hörru du! Du måste sluta nu! Men... Sluta då! Sluta filma då! Nej nu får jag ta!